Vet du vad jag lärde mig? Nej. Att om man smörjer solkräm på stighundan så fastnar ingen snö på. Och jag har vax också. Ja, har så, du vax? Ja. Ja, jävlar. Så, ja. Fan, filmar du? Ja, jag filmar inte. Vad är planen? Planen är att gå upp på Mären har vi tänkt. Kommer det ta ungefär 3 timmar eller? Ish. Om det går bra, tack. Kommer det bli jobbigt. Nu går vi. Nu kör vi. Nu kör vi. Vi ska börja gå mot det brantare. Kul. Nu är Calle där. Calle har vi. Det är framme och vi ska dit upp. Gå i på som jag blir dit. Ja, nu kör vi. Grabbar, vart är vi nu då? Ja. Toppen av Mären. Ja, man. Har du något att säga, Måns? Nej, att det var jävligt jobbigt. Vad säger du då, Calle? Ja, det är nice. Jag vill ta upp så bra till raden. Det är ingen dålig utsikt man har utifrån, alltså. Ska bli kul att åka ner. Ja, tack.